därmed avslutat. Svaret är ja. Kammaren behandlar nu utbildningsutskottets betänkande 17, frågor om otillåten spridning av nationella prov och om att införa särskilda regleringar för idrottsgymnasier. Ordet för anförande går först till Maria Stockhaus, Moderaterna. Varsågod. Tack så mycket, herr talman. Det här betänkandet består av två delar, så det kommer mitt anförande också att göra. Jag delar upp det. Ursprungsdelen i betänkandet handlar ju om otillåten spridning av nationella prov och Riksrevisionens granskning och rekommendationer när det gäller att stävja det. Nationella prov är ju en fråga som ofta tas upp i debatten. De tar tid att genomföra och det tar även mycket av lärarnas tid att rätta proven. På den nationella nivån så är det viktigt att vi kan följa upp hur det går ute på skolorna och hur huvudmännen sköter sitt uppdrag. Nationella prov är en viktig del när det gäller den nationella uppföljningen, men även ett viktigt instrument vid betygssättning och uppföljning på skolor och hos huvudmän. Det finns mycket kvar att göra innan de nationella proven verkligen kan anses vara en verklig mätare av resultat, och inte minst har Skolinspektionens omrättning av proven visat att det kan skilja väldigt mycket hur olika lärare rättar proven. Utöver den här osäkerheten så har det ju förekommit otillåten spridning av proven som också gör att tillförlitligheten begränsas. Vi behöver verkligen en tillförlitlig uppföljning av elevernas resultat, och det är därför vi moderater både vill se en digitalisering av de nationella proven men även en central rättning för att tillförlitligheten ska bli större. Regeringen konstaterar själv att en digitalisering kommer att minska risken för otillåten spridning. Det som är märkligt är att, och som vi tar upp i vår reservation, det är tidsplanen. 2022 är 3 år bort och tills dess så saknar vi en tillförlitlig uppföljning. Plattformar finns för att distribuera prov och på vissa skolor så genomförs de nationella proven redan idag på de här plattformarna. De tekniska lösningarna finns och det är väldigt svårt att förstå att det här ska behöva ta så lång tid. 2022 är som sagt 3 år bort och det här är inte ett nytt uppdrag som Skolverket har, så att det här är ju någonting som man har hållit på med under lång tid, vilket gör det helt obegripligt att det ska behöva ta ända till 2022 innan vi kan få en ordentlig uppföljning värd namnet. Herr talman, i den andra delen av betänkandet så handlar det om riksidrottsgymnasier och nationellt godkända idrottsutbildningar. Frågan initierades av oss moderater efter ett besök på Berga naturbruksgymnasium. Ett gymnasium som nu till hösten inte tar in några fler elever på inriktningen ridning på grund av kritik från Skolinspektionen. Nationellt godkända idrottsutbildningar och riksidrottsgymnasier har tillkommit för att ge möjligheter för elitsatsande ungdomar att kunna gå gymnasiet. De ges möjlighet att kombinera sitt sportutövande och tränande med en vanlig gymnasieutbildning. För att kunna elitsatsa så krävs förutom talang och träning även utrustning, och det gäller inte bara ridning utan även till exempel skidåkning och golf. I Bergas fall så har man fått kritik från Skolinspektionen för att skolan inte är avgiftsfri, för att de som går deras nationellt godkända idrottsutbildning med inriktning på häst kräver att eleven har med en egen häst och att de stallar upp den på skolan. Det förtjänar att nämnas att Berga som många andra skolor som erbjuder naturbruksprogram har en inriktning på häst där skolan står för både häst och alla kostnader för dem. Så det finns möjlighet att kombinera gymnasieutbildning och ridning utan att ha med egen häst. Men det som nationellt godkända idrottsutbildningar och riksidrottsgymnasier handlar om är just att de just tänkt för de elitsatsande ungdomarna, och då krävs egen utrustning. Redan i mars 2018 så skickade Riksidrottsförbundet och Skolverket in en gemensam skrivelse kring de här idrottsgymnasierna och behovet av att se över regelverket, bland annat när det gäller just avgifterna. Om inte det här sker så kommer utbildning efter utbildning att tvingas lägga ner, och de elitsatsande ungdomarna berövas möjligheten att gå gymnasiet om de inte väljer någon form av distanslösning. Jag skrev en interpellation till utbildningsministern i frågan tidigt i våras och hänvisade till skrivelsen från Skolverket och Riksidrottsförbundet. Tyvärr var det enda svar jag fick i den interpellationsdebatten att utbildningsministern avsåg att följa utvecklingen. Det gjorde att vi moderater landade i att det var helt nödvändigt att lyfta den här frågan i utbildningsutskottet.
Även om det säkert kommer att ta tid innan ett nytt regelverk finns på plats, så är det ändå glädjande att bollen nu är i rullning och att vi genom det här utskottsinitiativet som är taget och att vi har ett enigt utskott som står bakom det, att bollen kommer i rullning i och med ett beslut här i kammaren som kommer. Jag hade hoppats att det beslutet skulle tas idag, men nu tog ju andra utskott lite längre tid på sig i sina debatter, så att det blir ett beslut i nästa vecka. Men det är ändå så att nu kommer bollen i rullning och vi moderater kommer att följa upp det här, för att vi tycker att elitsatsande ungdomar ska ha möjlighet att kombinera sin träning med en bra gymnasieutbildning. Med det, herr talman, så vill jag yrka bifall till reservationen i betänkandet. Tack. Tack. Ordet för anförande går till Gudrun Brunegård, Kristdemokraterna. Herr talman, de nationella proven är ett viktigt verktyg för att säkerställa att olika lärare och skolor gör någorlunda likvärdiga bedömningar av elevers kunskap när de ska senare sätta betyg. Därför är det av största vikt att inte frågor och svar läcker ut i förväg. Ytterst så är det en fråga om rättssäkerhet. Riksrevisionen har bedömt myndigheternas arbete för att förhindra otillåten spridning av nationella prov. Och de flesta av de brister som tidigare har upptäckts verkar nu vara åtgärdade. Och det pågår också flera utredningsinsatser för att utveckla arbetet med att förhindra och åtgärda otillåten spridning. Nu är det ju sagt att de nationella proven ska digitaliseras från och med 2022. Och det kommer säkert att bidra enligt regeringen med att minska risken för otillåten spridning. Och har man säkra digitala plattformar och så vidare, så bör det vara så. Men tidsplanen är för långsam enligt Kristdemokraternas uppfattning. Att beivra fusk är viktigt, oavsett vad det är för typ av fusk det handlar om. Fusk bidrar till att en enskild eller fler personer får högre betyg än de rätteligen ska ha. Det är demoraliserande i sig och det minskar tilltron till systemet. I förlängningen påverkar det de personer som väljer att inte fuska och deras möjligheter att välja utbildning. Fel personer kommer in på eftertraktade utbildningar, men en mer kompetent elev trängs undan. De nationella proven har de senaste åren kantats av återkommande fusk och att prov har läckt ut. Proven har bland annat spridits i sociala medier. Legitimiteten för de nationella proven har på det sättet ifrågasatts. Digitaliseringen av de nationella proven går alldeles för långsamt. Enligt regeringens plan ska de vara införda 2022. Det är för sent. Att digitalisera de nationella proven är angeläget och borde vara en prioriterad uppgift för regeringen att få på plats. Vi kristdemokrater anser dessutom att det ska vara förenat med kännbara sanktioner för de skolor som inte sköter kontrollen av proven utan läcker. Herr talman, jag yrkar bifall till Moderaternas och Kristdemokraternas reservation. Tack. Tack. Ordet för anförande går till Linus Sköld, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, herr talman. Standardiserade tester som de nationella proven är i sig inte en metod för att möta varje elevs behov. Varken betyg eller nationella prov är lösningen med stort L för den svenska skolan. Högerns förslag i skolpolitiken kan ibland ge det intrycket. Men faktum är att summerande bedömning inte är det som får enskilda elever att växa mest. Den som verkligen vill stödja elever att växa maximalt utifrån sina förutsättningar måste bemöda sig om att återkoppla till eleven. Och den återkopplingen ska för största möjliga utväxling inte handla om att sätta poäng på hur det gick igår, utan snarare handla om hur eleven ska göra för att det ska bli bättre framöver. Detta i kombination med en individuellt anpassad undervisning som möter varje elevs behov av stöd, ledning och stimulans. Men
Om vi verkligen vill förbättra skolresultaten så är det långt mycket viktigare att satsa på utbildade lärare, att ha många vuxna i skolan, ledarskap i klassrummet och på trygghet och studiero. Låt oss anta att den moderata riksdagsgruppen skulle vilja föda upp en gris för att få skinka till jul. För att maximera mängden kött de kan få ut så gör de i så fall klokt i att med omsorg satsa sina resurser på att mata grisen med energirikt käk. Att mäta hur grisen växer då och då, det kan vara klokt för att veta att fodret är tillräckligt och av rätt typ. Men mätandet i sig kommer inte att ge mer skinka. Så om den moderata gruppen då lägger mest energi på att mäta och därför glömmer att mata, då kan man säga att julbordet är i fara. Låt oss lägga fokus på att mata rikligt, så kan vi mäta lagom. Herr talman! När vi då ska mäta lagom så måste mätningen fylla sina syften. Meningen med mätningen, och alltså de nationella proven, är såklart likvärdighet. Det handlar om att ge lärare möjlighet att göra rättvisa bedömningar, om att sätta rättvisa betyg. Det handlar om att ge verktyg i arbetet med att utradera de skillnader som finns mellan områden, skolor och klassrum. Likvärdighet i skolan är verkligen ett mål som vi måste prioritera, för varenda unges skull. Ska vi veta hur det går med det arbetet och hur vi ska styra för att det ska bli verklighet, då måste vi göra bedömningarna. De måste bedömningarna som utgör det underlag vi använder för sådana beslut. Det vill säga betyg och provresultat, de måste vara rätt säkra och likvärdiga. Genomförande och rättning av de nationella ämnesproven är därtill en tung administrativ uppgift för lärare. Och den tid som det tar varje lärare att genomföra och rätta de nationella ämnesproven borde lärare kunna använda till mer centrala saker i skolan, sånt som deras elever, undervisning och elevernas lärande. Så för likvärdighetens skull, för effektiviteten och rättssäkerhetens skull, för elevernas lärande och för läraryrkets attraktivitets skull, så är det glädjande att regeringen nu arbetar med frågan om att de nationella proven ska digitaliseras och rättas centralt. Herr talman, även ur ett elevperspektiv så framstår linjen att digitalisera som rätt väg att gå. Jag drar mig till minnes när jag själv skrev nationella prov. Redan då var jag van vid att forma mina texter på dator. I ordbehandlare som jag fortfarande gör när jag skrev det här manuset till exempel. Nationella prov innebar stora aulaskrivningar, nerver utanpå kroppen, uppsatser som kräver många ord på pappret, skrivkramp i dubbel bemärkelse. Å ena sidan den bildliga som tenderar att plåga författare, det vita pappret som stirrar tillbaka på en från bordet. Å andra sidan den rent fysiska smärta som jag minns uppstod i en ovan hand när den skulle forma långa uppsatser med blyertspenna, sudda, omdisponera och rätta texten. Det var omodernt och belastande och gav mig ingalunda bästa förutsättningar att prestera mina bästa texter. Det är glädjande, herr talman, att moderater och kristdemokrater också är med på digitalisering och central rättning. Men här måste vi ha respekt för att många människor är berörda och då får man förstå att det är bäst att förändra saker stegvis. Det vore huvudlöst att i allt för omvälvande former raskt göra en så omfattande förändring. En mer ansvarsfull förändring innebär att Skolverket och skolorna hinner med att testa, ändra och förbättra innan systemet blir fullt utbyggt. Fru talman, låt mig här yrka bifall till betänkandet UbU17. Betänkandet vi debatterar idag behandlar två delar. Den ena är Riksrevisionens granskning av Skolinspektionens och Skolverkets arbete med att hindra otillåten spridning av nationella prov. Den andra är det utskottsinitiativ som Moderaterna initierat för att det också i fortsättningen ska vara möjligt för elitsatsande ungdomar att kombinera sin idrott med gymnasieutbildning. Vi börjar med Riksrevisionens granskning. Myndigheternas och skolornas arbete med att förhindra otillåten spridning och varje form av fusk är viktigt. Eftersom fusk och otillåten spridning ju i högsta grad motverkar de nationella ämnesprovens syfte, det vill säga som verktyg för likvärdig bedömning och likvärdiga betyg inom och mellan landets skolor. Men också ur ett individperspektiv är det djupt orättvist om vissa tar sig friheten att på felaktiga grunder tillskansa sig orättfärdiga fördelar. Därför är det glädjande att Riksrevisionen konstaterar att de flesta av de brister som funnits under granskningsperioden är åtgärdade i ett genomgripande utvecklingsarbete under 2018. Uppdraget att hindra otillåten spridning är svårt eftersom det är många som är berörda och det är människor som hanterar proven.
Därför är också en av de verkningsfulla åtgärderna som vidtagits att förtydliga hur hanteringen av proven ska gå till för att förhindra att de sprids. Riksrevisionen har lämnat några rekommendationer till de granskande skolmyndigheterna. Man kan sammanfatta dem ungefär så här. Till Skolverket säger man följ upp de genomförda förändringarna. Klargör när inspektionen respektive polisen ska kopplas in. Och se över hur ni ska göra med resultaten av ersättningsproven. Och till Skolinspektionen så säger Riksrevisionen ungefär så här. Utred om ni kanske borde titta särskilt på hur arbetet med att förhindra otillåten spridning funkar i den kommunala vuxenutbildningen. Riksrevisionen ger inga rekommendationer till regeringen och regeringen delar Riksrevisionens bedömning av myndigheternas arbete. Det gör också utskottet. Dessutom avser regeringen, som jag tidigare sagt, att digitalisera de nationella proven, vilket kommer att göra hanteringen av proven ännu säkrare och ännu mindre känslig för fusk och mänskliga misstag. Fru talman, den andra av betänkandets två delar behandlar det utskottsinitiativ som ett enigt utskott ställt sig bakom om de nationella idrottsutbildningarna. Skolan ska vara avgiftsfri, men många elitidrottare är dyra att utöva, vilket gör att utbildningen på nationella idrottsutbildningar inte alltid är avgiftsfri. Detta har föranlett ett föreläggande när Skolinspektionen har granskat idrottsutbildningar och riskerar att leda till att vissa utbildningar läggs ner. Det är en bra ordning att ungdomar har goda möjligheter att kombinera en gymnasieutbildning med elitsatsning i idrott. Att ungdomar har möjlighet att elitsatsa är viktigt både för att främja framväxten av nya idrottstalanger och för att ge dem som människor möjlighet att växa med sin passion. Men det är också viktigt att de samtidigt kan få en gymnasieutbildning som de kan bygga vidare på när elitkarriären är slut. Därför uppmanar vi regeringen att utreda möjligheterna att införa särskilda regleringar för idrottsgymnasier som möter olika idrotters behov och förutsättningar och som möjliggör kombinationen elitidrott och gymnasiestudier. Såväl effekter som konsekvenser av en sån förändring ska också utredas eftersom det är en riskabel väg att slå in på att börja lätta regleringen om avgiftsfrihet i landets skolor. Den socialdemokratiska gruppen i utbildningsutskottet kommer att bevaka eventuella förändringar så att de inte äventyrar den generella principen om avgiftsfrihet. Den är nämligen fundamental för jämlikhet, demokrati och bygget av en skola för alla. Fru talman, för att sammanfatta. Standardiserade tester är inte lösningen på skolans problem, men de är det bästa vi har kommit på för att göra bedömningen rättvis och likvärdig inom och mellan klassrum, skolor och huvudmän. Fusk motverkar det likvärdighetssyftet och måste därför beivras. Riksrevisionens granskning visar att skolmyndigheternas arbete mot otillåten spridning nu i huvudsak fungerar. Det är glädjande. Vi vill att ungdomar även i fortsättningen ska kunna kombinera elitsatsning i idrott med gymnasieutbildning. Men det får inte äventyra att skolan är för alla, på lika villkor oavsett plånbokens tjocklek. Som avslutningsord vill jag upprepa, låt oss mata mycket och mäta lagom. Tack! Tack så mycket. Och på anförandet har Maria Stockhaus, Moderaterna, begärt replik. Tack, fru talman. Linus Sköld tar upp, det känns som att Socialdemokraterna upprepar sig själva kring det här med uppföljning. Det verkar vara väldigt känsligt med uppföljning. Och nationella prov är en viktig, man ska inte mäta för mycket, men det är viktigt att följa upp hur det går. Hela inledningen på anförandet handlade ju om att egentligen prata om att egentligen det här med nationella prov, det var ju inte så bra överhuvudtaget. Nu handlade hela ärendet om nationella prov och de andra frågorna som rör skolutveckling och hur man får elever att utvecklas, de står inte i strid mot att man faktiskt också på huvudmannanivå, på skolnivå och på nationell nivå följer upp hur det går. Men jag tycker att det är märkligt när alla de här systemen, tekniska systemen, finns idag. Det finns skolor som redan idag gör nationella prov i digitala plattformar. Jag har så svårt att förstå varför det ska ta ända till 2022. Jag kan inte tycker verkligen Linus Sköld att det här är en rimlig ordning att det ska behöva ta så lång tid, speciellt med de problem som är med nationella prov och att vi ska ju stå som garant för att det finns att det är en likvärdig skola. Då måste vi också kunna följa upp det. Och i dagsläget finns det faktiskt egentligen inget säkert sätt att följa upp hur det går som är rättssäkert och där vi kan vara trygga med att resultaten på något sätt har mätts och utvärderats likvärdigt. Tack så mycket. Linus Sköld, Socialdemokraterna. Tack, fru talman, och tack för frågan. Jag tänker att jag vill inleda med att göra en liten resumé
av de förslag som har dykt upp under året när det kommer till standardiserade tester och andra summerande bedömningar som Moderaterna har lagt. Till exempel kunskapskrav i förskolan, återinföra de nationella prov som vi har gjort frivilliga för skolenheterna, uppflyttningsprov för varje årskurs, betyg från årskurs 4. Sammanfattat många förslag om att summera vad som hände igår, att räkna vad som hände igår. Och färre förslag om att prata om vad vi ska göra för att det ska bli bättre imorgon. De står inte i konflikt med varandra, uppföljning står inte i konflikt med att göra utvecklingsinsatser. Men jag skulle vilja säga att kom ihåg att mata grisen. Tidsaspekten på den här, jag tänker att om det då... Ja, ett ansvarigt införande av digitalisering av de nationella proven och central rättning, det tar tid att genomföra. Det är igång ett försök med 100 skolor, as we speak. Om den processen hade varit startad tidigare, den är igångsatt under förra mandatperioden av den här, eller av den förra regeringen, så att säga, SMP-regeringen. Om det är så bråttom, varför är inte processen igångsatt mandatperioden innan, när Maria Stockhaus parti satt i regeringsställning? Eller mandatperioden innan det, när alliansen hade egen majoritet? Jag tänker att de digitala framstegen sedan 2006 har inte varit så stora så att, vi har större möjligheter att bygga den här typen av system nu än vad vi hade då. Tack så mycket, Maria Stockhaus, Moderaterna. Tack, fru talman. Där delar jag nog inte riktigt Linus Skölds syn när det gäller den tekniska utvecklingen. Det har hänt väldigt mycket när det gäller molntjänster och annat som gör att det är betydligt enklare att få fram den här typen av system idag än vad det var vid tidigare mandatperioder. Men jag har en fråga också när det gäller de här idrottsutbildningarna. Linus Sköld tog upp i sitt anförande att det finns de utbildningar som riskerar att läggas ner. Och det är de facto så att det är åtminstone en eller två utbildningar som redan läggs ner nu. Och jag skulle vilja höra, varför har inte regeringen gjort någonting? Den 18 mars 2018 kom den här skrivelsen. Jag ställde frågan till Anna Ekström och hon skulle bara följa utvecklingen. Hon hade inga förslag på att göra någonting åt den här skrivelsen. Alltså, min tolkning är att den socialdemokratiska och miljöpartistiska regeringen faktiskt inte bryr sig om de här eleverna. Annars hade man ju tagit tag i det här, för den här att de här utbildningarna skulle börja läggas ner. Det låg ju i farans riktning redan när den skrivelsen kom. Och det var ju anledningen till att Riksidrottsförbundet och Skolverket i princip skrev färdiga utredningsdirektiv som regeringen bara hade kunnat tillsätta en utredning. Och det har man inte gjort, och det är först... Nu hoppas jag att det här utskottsinitiativet och det tillkännagivande som vi fattar beslut om här i kammaren verkligen gör att regeringen får fart. För hittills så känns det ju som att intresset för att rädda de här utbildningarna för de elitsatsande ungdomarna har varit väldigt begränsat. Tack så mycket. Slutreplik, Linus Sköld, Socialdemokraterna. Ja, tack för det, fru talman. Och tack för att jag blir korrigerad här av Maria Stockhaus. Givetvis har vi haft en teknikutveckling sedan 2006, men tekniken fanns. Var ingalunda omöjligt att sätta igång ett digitaliseringsprojekt 2006, skulle jag vilja förtydliga. När det gäller utskottsinitiativet så delar jag Maria Stockhaus avsikt här. Alltså möjligheten att kombinera gymnasieutbildning med elitsatsning i idrott, den är viktig, som jag sa, både för individens möjlighet att växa med sin passion, men också för att vi ska kunna få fram idrottstalanger också i framtiden. Tack. Tack så mycket. Och då var det replikskiftet avslutat. Utbildningsutskottets betänkande 17, frågor om otillåten spridning av nationella prov och om att införa särskild reglering för idrottsgymnasier, har inga fler på sin talarlista. Är debatten därmed avslutad? Svaret är ja.